Här kommer 7 fakta om ögat och synen. Nummer 1. Du blinkar ungefär 17 gånger varje minut. Det är 1020 gånger varje timme eller hela 24 480 gånger på 24 timmar. Nummer 2. Att vara färgblind är i de flesta fall ärftligt och vanligast hos män. Ungefär 1% av kvinnor är färgblinda medan upp till 8% av alla män är färgblinda. Den vanligaste formen av färgblindhet är svårigheter att uppfatta eller se skillnad på färgen rött och grönt. Ta den här bilden som ett exempel. En person med röd eller grön färgblindhet har svårt att se siffran 2 på bilden. Eller så kanske man inte ser den överhuvudtaget. Ser du den? Nummer 3. Pupillen växer i mörker för att släppa in mer ljus så att man ska kunna se bättre. Men visste du att pupillen också växer med cirka 45% när du tittar på någon som du är attraherad av? Nummer 4. För cirka 10 000 år sedan hade alla människor bruna ögon. Sen utvecklades en mutation hos en människa som då fick blåa ögon. Så alla människor med blåa ögon härstammar från samma person. Nummer 5. Ögat ser otroligt skarpa bilder. Om man skulle mäta ögats upplösning i megapixlar som vi använder oss av på mobilkameror så skulle ögat ha 576 megapixlar. En iPhone 11 Pros kamera har 12 megapixlar. Så det är en lång väg kvar för att uppnå ögats upplösning. Samsung har dock kommit lite längre med sin Galaxy S20 Ultra som har hela 108 megapixlar. Vi tycker ju att vi tar bra och skarpa bilder nu med våra mobiler, men om några år kanske vi uppnår den magiska gränsen på 576 megapixlar. Nummer 6. Bruna ögon är den vanligaste färgen på jorden. Blå ögon har endast 14-17% av hela jordens befolkning. Och gröna ögon är väldigt ovanligt. Endast 1-2% har gröna ögon. Det finns även folk med olika färg på ögonen. Ett tillstånd som kallas för heterokromi. Kända exempel på det här tillståndet är skådespelerskorna Mila Kunis och Kate Bosworth som har båda olika färg på ögonen. Nummer 7. Ett fingeravtryck har cirka 40 olika kännetecken som gör ditt fingeravtryck unikt. Ögat har hela 256 stycken. Därav används ögonskanning mer och mer och är mer pålitligt än vad fingeravtryck är. Det var 7 fakta om ögat. Lärde du dig något nytt? Är du färgblind? Har du olika färg på ögonen? Dela gärna med dig i kommentarsfältet. Och glöm inte att prenumerera på den här kanalen så du inte missar när vi släpper ett nytt avsnitt varje måndag. Tack för att du har tittat!